Hej! Välkommen till Musikstugan. Jag heter Charlotte och jag älskar musik. Här på kanalen lär jag ut hur du spelar ukulele, gitarr, piano och till och med sjunger på ett roligt och enkelt sätt. Den här kanalen är för dig som är barn, lärare eller bara är en nyfiken musikälskare. Alla mina videos är på svenska men med engelska undertexter så att alla kan vara med. My short reels are in English, by the way. Du kommer hitta enkla tutorials på kända låtar, lektioner i musikens grunder, tips till musikklasser och roliga sångövningar. Använd videorna hemma när du övar eller i klassrummet om du är musiklärare. Perfekt för musiklektioner i låg- och mellanstadiet. Så om du älskar musik, glöm inte att klicka på prenumerera. Vi ses varje tisdag och fredag med nya roliga musiklektioner. Välkommen till Musikstugan.